Jag nämnde ju i min tidigare video när jag packade upp lyften som jag köpte från verktygsboden att de är ganska tunga och otympliga att flytta omkring. Speciellt om man har dem som mig i mitten på golvet så här och kör över bilen och vill dra ut dem under sparklådorna. Så jag har moddat min lyft lite grann och tänkte visa. Först och främst tänkte jag bara visa hur det ser ut. Hur enkel de är och flytta så här. Nu krävs ingen ansträngning alls i princip. Nu är mitt golv lite smutsigt, men man ser att det krävs inte alls. Jag kan liksom dra och peta med ett finger och det här gäller båda sidorna. Så betydligt enklare att flytta. Nackdelen med den här modifieringen som jag har gjort nu är att liften blir lite högre i lägsta läget. Jag tror jag mätte och hamnade någonstans på 10-12 cm. Vi kan ta och kontrollmäta så ska vi se. Då kan vi se här att vi hamnar på 11-12 cm ungefär. Vilket för mig fungerar alldeles utmärkt. Men det kan vara en sak att tänka på om ni ska göra en liknande mod. Så jag ska visa vad det är gjort för någonting. Så vi hissar upp dem så vi får se undersidan. Sådär, nu har vi hissat upp liften. Och här kan vi se att det har gjort. Det är helt enkelt att montera dit en sån här rullkullager. Och jag tänker jag kan länka paketet jag köpte. Det var ett paket med 6 stycken såna här för jag tror jag betalade kring 200 kronor. Och de är bara skruva fast på en distanskloss här som jag gjort i vanlig MDF. Och den här MDF-klossen, den är bara fastsatt med dubbelhäftande tejp. Så jag har inte borrat eller skruvat i metallen på de här lyftarna. Så det är helt enkelt att, det är väldigt enkelt att ta bort det här om man vill ta bort den här modifieringen. Så på den här sidan har jag 2 stycken på varsin sida. Och det är också naturligtvis det här som gör att lyften blir lite högre. Egentligen skulle det räcka med att sätta den ganska så i linje med det här. Men lyften går att lyfta lite grann även i nedsänkt läge. Så den spelar lite grann. Därför var jag tvungen att sätta den med lite mer höjd. Tittar vi på andra sidan så har jag gjort precis samma sak. Här räckte det dock med en kloss. Och här körde jag även bara ett hjul och det var egentligen för att jag bara hade det. Jag hade 6 stycken så då räckte det precis till båda lyftarna. Även här är den fastsatt med dubbelhäftande tejp. Så kollar man på den här sidan så ingen åverkan behövs. Och de här lagren klarar ju, jag tror att det är kanske 40-50 kilo per lager då. Men de här bär enbart lyften och inte det som ställs på lyften. Så när den här är i lägsta läget, ja, då vilar lyften på de här hjulen. Men så fort du lyfter upp bilen så kommer lyften istället att vila på hela ramen då. Så det man lyfter upp vilar alltså inte på de här hjulen. Som sagt, 200 spänn ungefär. Väldigt enkelt att ta bort. Så jag tyckte det var helt klart värt det. Om man som mig ska ha dem liggandes på golvet så blir de lite lättare att flytta. Tänker jag kan hissa ner igen för att se hur det ser ut. Då går de ju lite långsamt när man inte har någonting på. Så.
Då kan vi se att det som hände på slutet är att ramen lyftes upp lite grann. Så nu är den, vilar den på hjullagren istället. Det är bara att flytta omkring. Sen med såna här kullager är det bra om man är lite duktigare än vad jag är på att städa golvet då. Men nu är de betydligt enklare att flytta omkring. Så har ni en sån här lift så kan jag definitivt rekommendera den här modifieringen. Tack och hej!